döden vid Järva kro. Du kanske tror att jag skämtar, men det var inte jag som dog. Det var någon annan den hämtat, och jag stod helt utan argument inför det budskap som döden sänt och det beslutet som döden tog vid Järva kro. Jag mötte döden vid järnronden, men jag var helt utan fara. Det var en vacker oktoberkväll, det är rätt svårt att förklara. Den tog sin plats i mitt liv den dag vid en bensinmack strax norr om stan. Ja, döden blängde på mig och låg vid Järva kro. Den tände eldar ut i mitt bröst, och den var gräslig att skåda. Var det skräck eller var det tröst? Jag kanske lite av båda. Dess färg var grå som förgiftat snö, dess lukt var järn och bevuxen sjö. När döden väste mot mig och låg vid Järva kro. Jag fick beskedet vid Järva kro, det var helt lugnt i trafiken. Min gamla Märsa var stadig nog, så Stockholm slapp höra skriken. När jag kört norrut en liten stund var döden redan hos nästa kund. Men jag fick minnen som aldrig dog av Järva kro. Det är ett faktum som jag förstod i Järva kro.